What the fuck hände? Han flög över. Kom igen, jävlar, blir det. Nej! Kom igen! Jävlar! Nu gäller det, nu gäller det! Fan! Sam! Det var ju perfekt att det var en uppsving där. Oh, wow, snyggt! Kan någon ta bort de här jävla kullarna i mitten eller? Nej, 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 nej. Nej! Nej! Nej, jag bara tänkte att... Åh jävlar, vad kommer du då? Kom inte nu över. Jag spannade jävla rövan. Fan. Ja, Alex är... Alltså jag måste bajsa, ursäkta. Du får fan ta och fortsätta. Okej. Okay. Jag måste bajsa, du måste fortsätta. Oh, kolla, nu har man. Nu då, kom igen. Akta den nu. Kom igen. Men kan ni sluta svänga? Hur svårt ska det vara att bara låta bli? Kör chicken race med Persson. Oh. Wow! Oh shit, du träffade för mig! Vad fan var det där? What the fuck hände? Han flög över. Vem är nu då? Det där såg så jävla coolt. Men gud vad mysigt det var med då. Aj! Fy! Nej! Varför har jag inte kunnat åka under? Nej, det var ju bara löjligt. Åh, så är det vägg, fan. Ja, vi gör såhär. Stanna, vänta, bara vi kommer. Ja, vad laggar nu då? Kör. Hör om det här går, nu jävlar kör vi en chansning. Ah! Och svänger så förbannat. Hejdå. Oh my god. Jo, det är rätt, Alex. Oj, oh, jävlar. Blondin. Oh! Alltså den bästa av den här. Jag landade på honom. Jag såg han tog.